Britt-Marie Mattsson och statsministern i samspråk imorgon kväll 22.10. Nu står Aspergren mitt i maten och samtalar med Rickard Nilsson om svamp. Lite smör här i pannan. Nu ska man käka det här till lunch eller ska man ha det till någonting annat? Känner till rör här så inte de bränns. Det är Pedro Jiménez. God kväll. Mycket välkomna till Aspergren mitt i maten. Just det. Just det. Svamp idag. Mycket svamp idag. Svampsäsongen är ju över, kan man säga. Men det finns alternativ och vi ska komma till dem lite senare. Nummer ett, vad ska du göra idag med de här? Jo, vi ska göra en helt, helt svampig rätt, kan man säga. Va? Ja. Det blir väl mest svamp i rätten. Det blir lite rucola-sallad och det blir lite andra små godsaker. Ja. Det kan vi kolla på sen. Ja, ja, men du ska använda de här ganska stora champinjonerna. Just det. Till att liksom fylla lite grann så. Och sen ja, så ska de bakas lite grann i ugnen och sen så ska de då lyftas ut och ställas på en god salladsbädd. Fint. På något sätt. Fint. Jo, jag sa ju att svampsäsongen är ju över. Nästan i alla fall i hela landet. Och som ni ser på de här bilderna så hittade inte vi så speciellt mycket svamp heller när vi var ute och letade. Och de vi hittade de var ganska små. Men intresset för att äta svamp är mycket stort i landet och framförallt när det gäller den odlade svampen. Så därför så åkte vi upp till Farmarps svampodling utanför Halmstad. Alltså för det första måste man ha en väldigt, väldigt bra kompost i botten. Mm. Som är energirik och stark. Vad består den av? Den består av mesta tiden av året hästgödsel. Men en del och större del av året nu än tidigare får vi blanda i hönsgödsel också. Varför det? Jo, för att hästarnas alltså halmen efter hästarna, de separerar mer nu än vad de gjorde tidigare. Så att det är svagare hästgödsel som kommer in här till kompostfabriken än vad det tidigare har varit. Hur går det till här nu? Du lägger alltså, i botten lägger du gödseln och sen lägger du jorden här eller komposten ovanpå? Ja, så komposten får vi in här. Då är den späcka som det heter. Späcka, det innebär att det är myceliet finns i. Och sen växer det igenom själva gödsellagret. Och när det är gjort så lägger man på torv. För champinjoner kan inte växa i själva gödsellagret. Eller den här pasteuriserade gödseln. Utan den får ju växa sen i den här torven som man lägger ovanpå. Mm. Ungefär 5 centimeter. Hur länge kan man ha den här torven, den här jorden? En cykel är ungefär från att man tar in bädden till man tar ut den så är det ungefär 7 veckor. Utav det plockar man i 3. Men på de bruna tar vi mer skördar. För att det blir lite grann mindre skörd var gång så man får inte ut all energin av bäddarna utan de skördar vi fler gånger. Idag talas det väldigt mycket om ekologisk odling och kravmärkta produkter och så vidare. Hur är det med svampen? Jo, det kommer ju så smått här. Mer och mer. Vi odlar ju inte, vi kravodlar inte här ännu. Men jag vet att komposten håller på, kompostanläggningen håller på och pratar med det här kravmärket om att kunna göra komposten, för det är ju det frågan om, att kunna göra komposten då kravmärkt först innan vi kan odla krav här inne. Mm. De kravprodukter är ofta dyrare, kommer det fördyra produktionen? Ja, inte nödvändigtvis faktiskt. Det behöver det ju inte göra. Det beror ju på vilka. Det är ju flugor och sånt här man vill hålla borta. Och då, det bekämpningsmedel man har för flugor som är kravgodkänt, det är ju lite grann dyrare, men det är ändå marginellt. Så jag tror inte det har så himla stor betydelse faktiskt. Det gör det självklart ju. Är det enda bekämpningsmedlet ni har i den här produktionen ja, för flugorna? Ja. När vi nu står framför en sån här bädd med champinjoner, så här små fina champinjoner, så tycker man ju att en svamp ska se ut så här, men du håller inte med om nej, det riktigt. Nej, det här är äta en sån champignon, det är som att äta en knallgrön banan. Det är helt värdelöst. Det ska vara en stor. Helst ska de vara stora och de ska vara lite spruckna och gärna någon fläck på. Precis som i naturen. Man plockar ju inte mycket, mycket sällan en sån svamp i naturen. Utan de är lite fläckiga och utslagna och då är den mogen. Men vi oftast så vill vi ha svamparna på det här viset. Jo, det man köper med ögonen, tyvärr, när det gäller svamp, så gör man det. Det är ju rätt när det är de flesta produkter att kvalitet och hur den ser ut stämmer överens, va? Men på svamp gör det inte det. Det ska alltså vara utslagen ska svampen vara? Det ska vara utslagen, ja. Ja. Det låter konstigt, men det är sant.
Från det att ni har plockat svampen här som ni nu gör idag, hur lång tid tar det innan konsumenten får den i butik? Det är ju ganska effektivt idag, så att det kommer ut ganska fort. Vad menar du med ganska fort och ganska effektivt? Ja, ett par dagar. Någon dag. Klart, närmarknaden är ju fortare. Mm. Och är det längre ifrån så tar det ju längre tid. Mm. Hur länge kan man ha en svamp sen man har köpt den då? Ja, har man den i kyl, alltså rejält i kyl, för svamp måste kylas. Mm. Den ligger ofta fel i butiker tyvärr. Den ligger för varm. Och ändå värre är det när de sätter ut hela pallar mitt på golvet. Det är ju alldeles felaktigt ju. För då förstör man ju kvaliteten väldigt fort. Men en svamp ska helst ha 2-5 grader plus. Och då håller den sig en vecka säkert alltså. Inga problem. Nu odlar ni vit champignon, ni odlar den här kastanjchampignonen som ni kallar det för. Håller ni på att få fram flera sorter? Ja, vi har alltså, på den här vita har vi tagit fram någonting som heter gourmet svamp. Och gourmet-svampen, det är alltså en jättestor svamp. Den ska vara 10 cm, mellan 10 och 50 cm. Öppen, gärna lite fläckig och så där ska det vara direkt när den kommer till butik. Det finns någonting som heter portabello, vad är det för någonting? Portabello, det är den bruna svampen när den har blivit mellan 10 och 15 cm. Alldeles utslagen och öppen. Och det är också en mycket, mycket god svamp då. Skiljer det i smak någonting? Ja, ju större den blir och ju öppnare den blir, ju mer framträder smaken. Mm. Och den bruna i all synnerhet. Ja, man tappar ju kanske bort den trevliga och trivsamma biten när man köper odlad svamp. Den här biten när man är ute i skogen och strosar omkring och andas frisk luft och sådär vidare. Men det finns ju andra fördelar med den odlade svampen, Sigurd Svensson. Ja, visst, det är klart. Du är alltid på den säkra sidan. Du vet vad du får och du vet att den är utan några gifter i alla fall. Miljögifter, miljöpåverkan alltså. Förhoppningsvis i alla fall. Mm. Det är väl, kan väl skilja lite grann i odlingssätt och så. Vad jag vet så är till exempel svenska odlare lite försiktigare med bekämpningsmedel än man är i många andra länder. Jo, vi hörde Sven-Göran Svensson sa det också, att de använder inga bekämpningsmedel i den här odlingen. Men det, gifterna som miljögifterna, är de så stora som många vill påstå är? Jag tror det där lite grann överdrivet. Just finns det då de här champinjonerna, vilda champinjonerna som plockar åt sig kadmium. Men dels varför de gör det och hur pass vanligt förekommande det är och vilka risker det eventuellt får med sig, det är väldigt egentligen svårt att säga om, och jag tror inte man ska överdriva de riskerna heller. Och man ska upp i ganska stora kvantiteter innan? Ja, det är ju det. Vi vet inte heller riktigt vad som händer med till exempel kadmium i champinjoner, om det bara passerar rakt igenom eller det tas upp förmodligen. Det finns någon undersökning som pekar på att det bara passerar rakt igenom. Men du vill alltså dämpa de farhågorna? Jag tycker att vad det handlar om är ju faktiskt en personlig värdering. Vilka risker vill jag ta? Det gäller ju att informera sig i så fall och sen ta det här. Men kadmium får vi från många andra källor också. Att äta de här gulnande champinjonerna, då det är typ snöbollschampinjon. Några gånger om året, för mer handlar det ju säkert inte om för de flesta. Det kan ju näppeligen vara någon större risk. Det tror jag inte. Inte jämfört med att gå ut i stadsluft. Vet vi någonting om de här importerade odlade svamparna? Nej, vad jag vet från svenska odlare är ju att man till exempel i Holland använder väldigt mycket bekämpningsmedel för att kunna driva fram flera skördar i samma odlingsutrymmen än vad man gör i Sverige. Berättar man detta ute i handeln, var svamparna kommer ifrån? Nej, tyvärr framgår ju inte. Ja, det framgår kanske varifrån de kommer, men odlingssättet, eller skillnaden i odlingssättet, framgår ju inte på annat sätt än att kilopriset kanske är 10-20 kronor lägre än på svensk odlad svamp. Så här köper man i stor utsträckning med plånboken, alltså inte med förnuftet? Alltså. Ja, du gör ju det. Mm. Men sen i vilken mån det har utslag i innehållet i svampen, det kan jag inte uttala mig. Men du har ju stött på också fall där man i torghandel till exempel säljer saker som man inte vet vad det är. Det har jag stött på vid flera tillfällen på till exempel på Mårtens torg i Lund. Där stått försäljare som inte riktigt vetat vad det var de sålde. Och framförallt inte visste hur svampen skulle tillredas för att vara någorlunda säker. Den gången handlade det om pudrat trattskivling som många människor reagerar allergiskt på.
Så där ska man vara ganska försiktig alltså? Ja, det tycker jag. Det handlar hela tiden om att själv vara säker. Att minsta tvivel så äter inte svamp. Det är en gyllene regel. Hur långt har man hunnit när det gäller forskningen eller odlingen av vilda svampar? Ja, man har just vad det gäller kantareller har man ju efter många år fått fram fruktkroppar i laboratoriummiljö på tallplantor var det väl. Och det är då en svensk forskare, Erik Danell, som i Uppsala som ligger bakom det här i samarbete med en nordamerikansk universitet. Och det där var ju en världssensation när det presenterades för något år sedan. Men därifrån till någon form av kommersiell odling av kantareller, det är nog långt det ännu. För det är ganska komplicerat och det tar tid och det kräver nog väldigt mycket. Men det är möjligt att man når dit så småningom. Finns det andra arter som är intressanta? Men jag vet ju, idag odlar man ju, det finns ju metoder framtagna för att odla toppmurkla till exempel. Som är ett bättre alternativ då än stenmurkla. Som är en av de farligaste svamparna egentligen? Stenmurkla är ju en felbehandlad, väldigt farlig svamp faktiskt. Och det finns även vissa risker med den som är rätt behandlad. Mm. Men hur är det med den absoluta favoriten hos mig, fjällskivlingen? Ja, det är också odling på gång, det vet jag. Företag i Halland som har någonting på gång där. De har fått fram fruktkroppar. Och det vore väl tacknämligt att kunna ha i badrummet kanske. Ja, så. Du tror att det kommer. I USA är det ganska utvecklat med att sälja odlingssätt då. Där man får med allt substrat och micell och hur man hanterar det. Jag är övertygad om att de allra flesta av oss har svamplitteratur hemma. Det tror jag säkert. Det finns nog i många bibliotek. Ja. Men de allra flesta av oss har också böcker som är ganska inaktuella. Ja, risken är väldigt stor. Det har hänt ganska mycket i matvärdesbedömningen på svamparna de senaste, ska vi säga, 25 åren. Mm. Ja, så du menar alltså så pass kort tid tillbaka egentligen? Så. Grundregeln är ju att ha en så ny och aktuell bok som möjligt. Men du rekommenderar alltså att ha en ganska färsk bok om svamp om man vill vara säker. Ja. Och inte som den här från 1896. Den är tämligen farlig rent av. Ja visst, men det där är ju mer kuriosa och det är ju någonting man ska behålla i sitt bibliotek naturligtvis. Ja. Men lite kuriöst i sammanhanget är också att det är faktiskt precis 100 år mellan de där två. Ja, denna som då kom 1996 är då en bok som du rekommenderar? Det tycker jag. Jag tycker det är den klart bästa nybörjarboken idag. Och den har väldigt bra bilder, den har väldigt bra beskrivningar. Man inför också ett nytt ätbarhetsklassificering som bortser från det här med stjärnor och dödskallar och kors och så vidare. Utan man pratar helt enkelt om ätliga svampar som kan förväxlas med bara andra ätliga svampar. Eller med ätliga svampar som kan förväxlas med mindre giftiga. Och med mer giftiga och giftiga svampar och oätliga svampar. Men, det får man ju vara. Sigvard, i alla fall, de här svamparna som vi har framför oss här är i allra högsta grad ätliga. Och vi ska nu låta Rickard tillaga någonting gott. Som man sa, svamp på svamp ska det bli med lite rucola-sallad. Tack så mycket för att du kom hit, Sigurd Svensson, och berättade detta. Vi hoppas att vi har fått en del värdefulla tips inför säsongen. Den är ju nästan ett år borta nu. Ja, den kommer igen. Börjar en vår. Ja, så du plockar svamp på våren? Ja, man kan plocka svamp på året. Det finns alltid något. Kanske inte alltid matsvamp. Då hör ni det. Man kan plocka svamp året runt. Så, välkommen. In i matchen. In i matchen. Nu är det dags svamp. Att svampa till det lite grann. Vad gjorde du nu? Då får jag prova. Jag bara skar av lite grann så här så det blir lite jämnt och fint, va? Så. Ja. För det är de här, de ska då in i ugnen och bakas av lite grann. Ja. Du behöver inte skära så himla mycket. Nej, men jag såg ju du gjorde. Ja, jag stopp. Ta kanten så. Ja, det är bra. Ja, det räcker gott. Så lägger du dem där i. Den är inte heller klar. Nej, men det är helt okej så som det är nu. De är bra fina så. Har vi lite olivolja? Mm. Ja, visst. Ta du olivolja. Ska jag göra det också? Ja, du ska göra det här nu. Så att om du kan...
slamma på lite olivolja så här. Vi måste få dem här lite grann bakta innan så att säga. Bara lägg upp dem. Aha. Så slår vi på sen lite mer uppe på så. Slarva inte, kasta inte svampen. Man ska behandla den varsamt. Ja, men gör det. Ja, jag gör det. Gör det. Visst. Du, ja. Nu, vad sa du? Du ska baka av dem här bara? Ja. Salta lite. Ja, och så lite olja till va? Så. Så, perfekt. För att de ska bli lite tillagade nu innan vi ska fylla dem va? Hur lite tillagade menar du då? 20 minuter i ugnen ungefär. På? 175 grader. Så tittar man till dem lite grann då och då så att inte de torkar. Man vänder dem lite grann i olja va? Okej. Okay. Det var väldigt lätt. Det var enkelt. Mm. Nu kommer vi då till det som blir lite svårare. Inte? Ännu mer än svamp. Mm. Det är ju det handlar om i den här rätten. Svamp. Här tar jag fram två stycken. Vad är det här? Det är den gode vitlöksgaffeln. Det här är faktiskt ett bra tips. Mm. Att man tar en vitlök och trycker på en gaffel så här. Va? Så har man den som så att säga slev eller man rör med den hela tiden. Och som smakgivare. Just precis. Så får man ut lite bra smak. Mm. Vad är skälet till att, varför kan du inte lägga vitlöken i direkt då? Jo, visst kan man göra det om man vill det. Mm. Men det här blir bra om inte man vill ha vitlöken med. Va? Istället för att plocka bort den sen med någonting så har du den här. Du vet var du har den. Smart trick. Mm. Det är bra till både det ena och det andra. Alltså när man ska fräsa grönsaker eller vad som helst. Så det är trevligt att få en liten sån ton av vitlök. Och då har du skurit ett litet, man skär, ett litet, skär av ett litet snitt där på vitlöken så att det fäller ut, så att den fäller ut så att den inte bara är, inte bara är så. Nej, hel. För om den är hel så är den ju en liten hinna på den. Va? Lite smör och lite olivolja. Mm. Är de här klara? Ja, de är klara. De små goda champinjonskotten eller pärlchampinjoner. Just det. Eller vad man nu kan kalla dem. Det här är alltså det här är ju champinjoner egentligen när de är inte riktigt små, för det finns ännu mindre också de här skotten. Det här är, de har vuxit lite till. Mm. Och det här är då alltså skogschampinjoner. Ja, eller krämchampinjoner med lite mörka på ytan. Mm. De har ju bara kvartat lite grann. Ja, det börjar bli varmt i pannan. Och då drar vi i svampen. Det här ska ju bli fyllningen så att säga va? Som sen ska läggas ovanpå de andra. Just precis. Så vi ska ha med lite andra godsaker där. Bland annat lite rucola-sallad som är lite pepprig i smaken va? Det är för övrigt de här också kan jag meddela. Ja. De är lite peppriga. Jag provar en till. Gör du det? Så kan du börja röra där lite runt med dina gafflar. Så och så och så. Vi ska även ha lite grann lök i det här. Och ett par schalottenlökar tar vi då. Mm. Som du redan har strimlat. Just det. Så. Du har förberett väldigt mycket idag tycker jag. Ja, och inte farligt då. Så. Det här ser väl bra ut? Ja, så ska det gå alltså på lite medelvärme. Ett bra tag alltså. En 10 minuter ungefär. Så man rör lite hela tiden va? Lägger vi den där. Här har vi den osedvanligt trevliga rucola-salladen. Mm. Alltså det här är ju någonting man bör leta efter extra. Mm. Och man nu kan välja bland lite olika sallader. Man har också där finns lite pepprig. Ja. Och mycket lite nötkaraktär va. Mm. Man får vara beredd här så att det inte sätter sig i pannan. Jo, vi ska du höll på att säga det att man ska gärna leta efter olika salladstyper och det här är alltså en av dem som man helst av allt ska leta efter därför att den har en fantastisk god karaktär. Mm. Sen finns det också, ska vi också säga faktiskt, det finns rucola-sallad av mycket skiftande kvalitet. Mm. Alltså när den börjar se ut som tråkiga maskrosblad, då är det inte kul, då ska man inte köpa den. Alltså. När den är väldigt stor också så börjar den tappa liksom sin kraft. Va? Alltså du menar det? Ja. De här som är lite mindre, lite alltså inte så storbladiga, de har ju mest kraft i sig. Va? Mm. Nu börjar det komma ur lite vätska ur det här. Mm. Så det ska ju liksom gå så pass länge så att vi blir av med rätt mycket vätska från champinjonerna också. Så det är inte så att man ska hälla av vätskan efterhand? Nej, den ångas bort så att säga. Mm. Right. Så det tar en stund. Vi får röra på här en 10 minuter ungefär. Så du menar det? Att man måste röra så ofta? Nej, men länge. Jaja. Då avlöser jag det. Mm, bra. Då rör vi en stund här. Nu tar vi fram ingredienserna till dressingen. Vad har du där? Mm. Ägg, en äggula.
Ja. Då har jag äggula. Där är faktiskt lite grann vatten också för att hålla den fräsch. Va? Mm. Det är ett tips man kan ha. Man... Riven ost. Ja, riven parmesanost. Mm. Det har ju du naturligtvis stor förkärlek till. Ja, men man kan ta en grevé också om man vill det. Mm. Det ska vara en torr ost i alla fall. Just det, med hög smak är det viktigt. Mm. Sen har vi här lite sardeller med kapris. Sardeller, salt. En sälta ska det vara i det också. Just, just. Och sen så ska vi då ha olivolja. Och under tiden du rör där så slår jag ihop det här. Och det är det då, den här gulan. Så. Och lite av vattnet, det gör ingenting där. Och sen så är det då de här sardellerna. Fyra stycken. Ungefär. Sen så är det lite hackad schalottenlök och en vitlök. Kan du skaka fram lite fransk senap? Drar vi igång maskinen här. Hittar du senapen? Mm. Oh. Stoppar vi här och så du får i den också. Nu är det så här att jag hittade faktiskt ingen riktigt fransk senap. Rör du nu här och så du tänker? Ja, lite grann. Nu får du snart bestämma dig om jag ska leta efter senap eller om jag ska röra. Alltså, nu får du... Senap? Lite senap. Jo, när jag hittade en svensk senap, matlagningssenap. Osötad. Dijon-typ. Just precis, det blir bra. Det är en sån typ. Tar du en sån liten sked i där? Ja, det är väl rågad lite. Ja, så det är gott. Vad hade vi nu i här? Ska vi repetera det? Här har vi nu i en äggula med lite vatten för att den ska hålla sig fräsch. Just det. Här är dijonsenap, här är en halv schalottenlök. Just det. Här är en hel vitlöksklyfta. Och lite olivolja. Just, just. Du, här är där kol. Här är där kol, va? Ska det vara mer senap? Nej, det är bra där. Vi börjar så här. Rör du lite här där i den. Nu tjocknar den rätt kraftigt eftersom det blir som en majonnäs. Mm. Och det är ju en emulsion så att säga. Va? Jo ja. Och det är där man binder... Binder fettet. Just det. Tillsammans med... Vätskan. Just, just. Mm. Duktig kille. Någonting annat? Nej, innan inte för tillfället. Innan det vi stänger. Det är lite varmt här på kanten. Mm-hmm. Det klarar du alldeles utmärkt. Ja. Maestro. Så. Maestro. För en sked bara. Ja, vända dem ska vi inte göra. De ska väl bara ligga... Man kan röra lite på dem så de inte bränner fast i botten. Här. Saltet räcker där, tycker du? Ja. Yes. Nu har de ju blivit trevligt tillagade. Och då tillsätter vi då... The salad. Rucola-salladen. Fick man se nu hur de såg ut? Ja. Ja, vi kan titta där kanske. Ja, ja. Ja, just det. Ser du det, Kaja? Så. Ja. Kan vi höja värmen lite grann? Du lägger i rucola-salladen där. Aha. Just precis. Så att man... Och sen så ser vi som så här. Att vi tar lite pressad citron. Mm. Och nu pressar du den genom fingrarna. Mm. Bara för att inte få med kärnorna. Just precis. Eller? Men. Det var när ögat såg snabbt vad som hände här. Kom det en liten kärna? Just det. Mm. Bra! Duktig kille! Mums filé baba. Plockar du ut dem? Jag plockar ut de små svamparna. Det är fint. Ja, de är ju inte så små faktiskt. De är ganska stora. Så, och så är det med att vi har fått ut dem här nu så vill jag ha lite mer citroneffekt, va? Mm. Ska vi flytta? Nej, vi flyttar fram den så att... Ska vi se lite mer? Så är det meningen att man ska kunna se det. Mm. Kom. Så. Så, och så lite mer citron på. Mm. Så, gott.
Och sen gäller det bara att börja här fördela så att säga, va? Lägger vi lite grann utav varje här på de goa hattarna här, va? Så. Kan du börja dela med det? Kan jag fixa det, vet du? Mm. Det ska ju vara både rucola och svamp med. Just, just. Så att man inte tar en det ena, en det andra. Så. Ska de in igen nu? Mm. Nu ska vi ha på lite ost på de här, va? Försök att lägga upp det så att det är på hattarna här nu. Osten, ja. Nej, men champinjonerna. Vi får samla in dem under locket, va? Ibland är det bra att samla in någonting under locket, du. Mm, exakt. Det är det du inte har gjort här. Om man har någonting i hatten, alltså. Just precis, i den lilla champignonhatten. Så. Okej. Okay. Goodie, goodie. Nu är det lika på alla. Så, sen duttar vi lite sån. Nej, inte dutta. Det är ordentligt här nu som gäller. Ja, men hur vill du då att det här ska räcka? Ja, men då river vi bara mer, eller hur? Men nu ska de inte ha så hemskt länge där. Ja, de ska vara där inne till de blir lite gyllene på toppen, va? Ungefär en, ja, 10 minuter till. Mm. Tror du att de är? Ja, nu börjar de bli lite gyllenbruna. Ja, gyllene. Mums vill i baba. Perfekt. Tar du en tallrik också? Det har jag fixat här. Ja, du har nämligen också förberett mig då. Vilken kille alltså. Vilken god kille. Ja. Så, lite god sallad. Vilken sallad man nu tycker om. Det här är då en liten romanasallad, rätt så fräsch och nötig i sin smak, va? Det kan man riva sönder lite grann om man vill det med. Sen så har jag då, bara för att få lite mer karaktär på salladen, lite goda örter som man kan... Vattenkrassen känner jag igen, det är den här. Just precis. Gröna. Och sen så är det en röd basilika och sen så är det då en... Röd basilika? Och en grön basilika, va? Sen lägger vi på lite grann utav den goda parmaskinkan, va? Och den vill vi ju inte ha så att säga tillagad, så den vill man ha tunn och fin. Med all respekt för alla tittares ekonomi så är det ju så att parmaskinka kostar ganska mycket. Så att vill man ha ett billigare alternativ så finns det ju kanske... Spickeskinka. Eller någon annan skinka. Just det. Som vanligt, när vi lagar mat här så är det på det viset att det finns alltid alternativ. Mm. Ja, definitivt. Så man ska ju inte vara rädd för att ge sig på och prova ett annat alternativ. Nu ska vi se om vi kan få en sån liten... Och lägga kvar där på toppen. En liten hatt där, så. Sen lite grann dressing på, va? Det här är nästan en egen rätt, eller tror jag? Jo, som jag sa, en förrätt. Som den ser ut nu. Ja, som en förrätt till exempel. Mm. Eller om man då vill ha det till någon köttbit eller en fisk eller ja, vad som helst. Ett nästan vegetariskt alternativ. Ja, man kan ju ta bort skinkan, sen så är det vegetariskt ju. Mm. Ja, förvisso är det lite sardeller med i dressingen. Ja. Men ett bra alternativ. Ja, absolut. Mm. Som en liten förrätt eller som en liten egen rätt till och med för den som inte är så stor i maten. Just precis. Nu är det så att nästa vecka så ska vi prata om någonting som har kommit väldigt starkt. Bönor, linser och lite sådana trevligheter i olika färger och olika smaker. Mm. Vad gör du helst med linser till exempel? Ja, det finns många olika sätt att tillreda dem. Man kan göra en god linssoppa, man kan ha linserna med i sallader, man kan i grytor och ragu och allt möjligt. I vårt provkök nästa vecka så ska vi då ta och titta lite grann på vad man kan göra med de här olika typerna av linser och bönor. I vårt provkök nästa vecka. Då ses vi igen. Tack för idag. Hej då. Hej då.